God morgon Sverige! Välkomna till ett nytt avsnitt av Lyssna på vanlig svenska. Idag har jag 2 positiva, glada nyheter som jag vill dela med er. Och sen tänkte jag prata om ett speciellt ämne som jag fick en kommentar, en fråga. Och den handlar om hur gör svenska par med sin ekonomi? Alltså om man är gifta, man och fru, eller om man är sambo. Hur gör man med pengarna? Och det tänkte jag prata om i dagens avsnitt. Vår första glada nyhet, eller min första glada nyhet, det är att mina aktier har gått upp. Så nu är vi plus nästan 1700 kronor. Förra veckan var vi plus 1200. Så denna veckan är vi plus 1700. Så det har gått upp 500 kronor. Så att den här investeringen, såklart, det går upp och ner. Jag menar första 2 veckorna jag började investera pengar i aktier så gick jag minus 900. Men efter det har vi gått plus och nu ligger vi plus 1700. Och jag sparar pengar till hus och det gör jag på ett säkert ställe. Jag använder Lysa som en fondrobot och jag har 85% av pengarna där i räntefonder. Det är liten risk. Och sen 15% i aktier. Men här i appen Avanza, som jag har ett samarbete med, där kan man köpa och sälja aktier. Det är min nya hobby, mitt nya intresse. Jag är jätteintresserad. Jag läser och följer om ekonomi i världen, i Sverige, i USA och överallt. Och jag sparar varje månad i dels till mina pengar till huset. Till exempel en vanlig månad försöker jag spara ungefär 6 000 kronor. Det betyder att jag sätter in ungefär 5 000 kronor i Lysa, alltså där mina pengar till huset är. Och sen ungefär 1000 kronor eller 2000 kronor om det är en bra månad i Avanza. Och appen ser ut så här. Där är den. Och det är väldigt lätt att investera där. Öppna ett konto, investera. Man kan sätta in 200 kronor och så kan man bara testa hur det är. Jag kan också skriva i beskrivningen under filmerna alla mina aktier, de som jag har just nu. Och är det någon som vill öppna ett konto och ni använder min länk så får jag 100 kronor. Sen måste jag betala skatt på det också, såklart. Men det hade varit kul om det är någon som vill börja spara i aktier. Och ett tips, lyssna inte på mig för jag är nybörjare. Det kan gå upp och det kan gå ner. Men om någon vill, om någon öppnar ett konto, så får ni jättegärna skriva hur det går. Hur mycket ni har investerat, vilka aktier ni har köpt och sen också varje vecka om det har gått upp eller gått ner. För det är jättekul och intressant att följa hur det går för er. Dagens andra nyhet, det är att jag idag skickade in papper om att öppna eget företag. Egen verksamhet heter det. Man ansöker på en hemsida. Jag vet inte om det är Skatteverket eller det är verksam.se där man fyller i. Och jag fyllde i där. Det är bara en person i mitt företag. Det är jag. Så jag kommer ha min anställning som lärare 100% och sen kommer jag jobba lite extra i mitt företag
Och det är ju då till exempel YouTube, men också några överraskningar som jag ska sälja, som jag kommer berätta snart för alla er. Och där är speciellt en sak som jag är mycket stolt över, som nästan är klar, som jag ska berätta mer om i de kommande veckorna. Så det var 2 positiva nyheter. I familjen så har det varit en lugn vecka. Inga sjuka barn längre, som tur är. Skönt. Det är Emma, min sambo, hon tar ett stort ansvar. Jag måste ta på mig solglasögonen nu. Väldigt vad fint väder det blev nu. Såklart hon är hemma med barnen. Och hon är hemma med Livli. Och hon jobbar 100%. Jag förstår inte hur denna kvinna klarar detta. Så tummen upp till Emma för att hon är så duktig. Hon jobbar 100% och tar hand om Livli. Hon kan då jobba hemifrån. Men det är ju väldigt tufft. Och ibland undrar jag hur hon klarar det. Jag är ju hemma varje onsdag. Jag är pappaledig en dag i veckan. Och då kan Emma åka till kontoret och jobba på kontoret. Och jag är hemma. Nu har ju då vi fått igenom att Hailey, vår äldsta dotter, hon kan gå i förskolan normala tider då från 8 till 4 de dagarna Emma jobbar. Men på onsdagar då lämnar vi henne klockan 9 och sen jag lämnar klockan 9 och hämtar henne klockan 2. Så det är en lite kortare dag. Men i Lunds kommun så är de är väldigt generösa. Generösa betyder att de är väldigt snälla, givmilda med de här timmarna som barnen får lov att vara på dagis. För i andra kommuner så får de kanske bara vara mellan 10 och 1. Mellan klockan 10 och 1 på förskolan. Oj vad jag har varmt i bilen nu. Puff. Det var jättekallt i morse, typ 5 grader, men nu i bilen har värmen börjat kicka in. Den har börjat sätta igång, så helt svettig, jag måste sänka. Nej, men i andra kommuner så är det mycket snålare. Snål är ju motsats till generös. Man är snål, man får bara lite. Barnet får bara, eller det äldsta barnet får bara vara på förskolan kanske 2-3 timmar när någon av föräldrarna är mamma och pappalediga. Men om ni frågar mig, min åsikt är att jag tycker att barnen ska få lov att vara på förskolan hela dagar. Att det är upp till föräldrarna. Om jag ska vara hemma och ta hand om en liten bebis, då är det omöjligt för mig att leka med min äldsta dotter hela dagen. Det betyder att hon ibland får sitta och rita själv, och hon får leka själv. Hon får kanske ibland titta på TV. Jag vet, det är inte bra om barn får titta på TV. Men när man har 2 barn hemma så kan det vara kaos ibland. Och då känner jag att nej, men ska vi titta lite på TV? Brukar jag säga då. Givetvis, det kanske rör sig om 1 timme, 1,5 timme. Så att man kan andas ut lite. Ja, det var min åsikt. Jag tycker att om man är föräldraledig och man är hemma med en liten bebis, då ska det andra barnet kunna gå. Det bestämmer mamman och pappan, tycker jag. De ska kunna gå på förskolan en hel dag. Jag tror att det är bra för barn. De får leka med sina kompisar, de får utvecklas på ett annat sätt. Stimuleras på ett annat sätt än vad jag kan leka och utveckla dem hemma med en bebis bredvid. Okej. Jag ville prata om ekonomi
Och jag fick en fråga i en film. Förresten, jag är superglad när ni skriver frågor, ni kommenterar. För då får jag nya idéer vad jag kan prata om. Och då fick jag frågan, hur gör egentligen svenska par med sin ekonomi när de bor tillsammans? Och jag är ju inte gift, jag är sambo. Och jag kan nog säga att det ser väldigt olika ut bland svenskar. Men jag tror att det är 2 sätt som är mest vanliga. Och vi kan börja med vårt sätt i vår familj. Och det är att det är lite flexibelt. Det betyder alltså att vi ändrar lite hela tiden. För 2 år sedan så tjänade Emma mindre pengar. Och då betalade jag mer på hyran och lite mer på räkningarna. Eftersom jag tjänade mer än Emma. Nu är det inte så stor skillnad på våra löner. Jag är hemma, jag jobbar 80% och sen får jag lite ersättning från Försäkringskassan, föräldrapenning. Men det är ju inte jag tjänar inte så mycket som jag gör när jag jobbar 100%. Emma däremot, hon har fått löneförhöjningar. Hon har avancerat i sin karriär och hon jobbar 100%. Och hon har också hand om barnens barnbidrag. Hon har ansvar för det. Så just nu delar vi på alla räkningar lika. Okej? Så alltså hyra, Netflix, elen, barnens försäkringar, hemförsäkring, internet, alla de här, parkeringen till vår lägenhet. Vi har två olika parkeringar. Jag har garage, Emma har parkeringsplats, men vi delar, alltså allt det gemensamma, vi splittar det och sen så betalar vi 50-50%. Och sen har vi då vår egen ekonomi resten. Men det är ju också så att när vi är och storhandlar, alltså när vi åker till en mataffär och handlar mycket mat, då delar vi på det också. Om Emma betalar swishar jag, om jag betalar så swishar Emma hälften. Om det är att man småhandlar, alltså om jag vill ha 2 bananer, lite blåbär och ny müsli och glass till exempel och lite godis, men då betalar jag det själv. Emma betalar det själv. Ibland behöver barnen kanske, om jag ska köra till affären och handla, vi behöver bara ägg och smör och jag köper några bananer. Och vi behöver kanske nya blöjor och ny välling. Men då köper jag det den gången. Och sen kanske nästa gång så är det Emma som köper när hon är och småhandlar. Småhandlar, det betyder när man handlar lite. Det är inte bra att småhandla, ska ni veta. Så försök att göra de här stora inköpen kanske en gång i veckan och undvik att småhandla. Sen när vi är ute, till exempel vi går ut och äter, eller vi är till exempel på Ikea, vi var på Ikea igår. Då är det till exempel, jag betalar för maten och betalar för hela familjen en gång. Nästa gång, jag också betalar den gången. Nästa gång Emma känner, det var länge sedan jag betalar nu, då betalar hon. Så det handlar om att ge och ta. Att ibland betalar jag maten när vi är ute och äter, ibland betalar Emma den. Och det fungerar ju så länge man känner att det är lika. Sen blir det aldrig 100% lika, utan kanske en månad betalar jag 6 gånger och Emma betalar 2 gånger. Men nästa månad betalar hon 5 gånger och jag betalar 3 gånger.
Så att det skiljer sig där. Och sen har vi då, jag betalar min bil, mitt billån. Emma betalar sitt billån. Hon handlar mycket kläder till barnen för barnbidraget, men jag brukar ofta lägga till barnen om det är några dyra saker, typ dyrare skor eller jackor eller overaller, ja men då betalar jag hälften, lägger jag till hälften till det. Alla presenter och så delar vi. Så ja. Och sen finns det då andra svenskar som jag har några kompisar som ska vi säga om jag kan hinna köra om här. Jag har några andra kompisar som gör att de lägger in, när de får lönen så sätter de får lov att spara till exempel 2000 kronor till sig själv, men resten av sin lön sätter de in i ett gemensamt konto, och då tar man allt därifrån. Om man då alla tankningar, alla räkningar, mat, allting tas från det gemensamma kontot. Och sen då om man vill köpa någonting till sig själv, ja då får man använda de här 2000 kronorna. Och om det man vill köpa kostar 4000, ja då får man spara till det i 2 månader innan man kan köpa det. Det passar för några. Det passar inte för mig och Emma till exempel. Vi gillar det här upplägget. Nu har kanske Emma, eller vi tjänar kanske ungefär lite ganska lika. När jag går upp och jobbar 100%, då tjänar jag lite mer. Men sen kommer Emma få en ny löneökning nästa år. Och då tror jag att vi kommer att tjäna ganska lika. Kanske att jag tjänar lite mer fortfarande. Men så länge vi tjänar ganska lika, då fungerar det här sättet. Om någon skulle tjäna mycket mer, som till exempel jag gjorde för 2 år sedan, då betalade jag mer på räkningar och hyra. Till exempel Emma betalade 30% på hyran och jag betalade 70% på hyran. Så löste vi vår ekonomi. Har ni frågor får ni gärna lov att ställa dem. Som jag sa, det ser olika ut. Men jag tror att de 2 varianterna är de vanligaste. Och jag tycker om att ha ansvar över mina egna pengar, att kunna bestämma om jag vill spara dem eller jag vill köpa någonting till mig eller till barnen eller till Emma. Så gör jag det från de pengarna som jag har kvar. Okej. Vi är snart uppe i de magiska 20 minuterna som vår vlogg vanligtvis brukar vara. Jag säger min vlogg är kanske inte lika populär som nyheter och mina grammatikfilmer, men det känns som att jag har en trogen skara, en trogen grupp som uppskattar de här vloggarna, som tycker att det är kul att följa, där jag faktiskt är lite mer privat. Jag skulle nästan säga att jag är väldigt mycket privat när jag delar hur vi lägger upp vår ekonomi, om barnen, barnuppfostran, vad vi gör på helgerna. Det blir väldigt privat, men jag tycker att det är okej. Och än så länge så är det bara snälla kommentarer, positiva, som gör mig glad. Och då känns det bra att kunna dela mer privata saker med er. Och jag förstår, denna vloggen är inte för alla, men jag är glad för alla er som brukar titta på hela, lyssna på hela, och för alla er som kommenterar. Nu är jag framme på mitt jobb. Jag får önska er en underbar vecka. Ta hand om er.